This conference will now be recorded. Hej allihopa! Välkommen ni som är här idag för delta i den här viktiga webbinar. Idag vi kommer prata lite om Morenzi. Vi kommer prata lite nya information som jag har förberett under veckan. Nu för tiden, nästan alla är stressade. Men om du är i DXN, du är inte stressad. För det här är vårt uppdrag. Det finns nästan 12 typer av stress. Nummer 1 är stress i sig. Sen vi har fysisk stress, vi har mental stress, muskelstress, biokemisk stress, metabolisk stress, vi har kroppsstress, vi har miljöstress, ekonomisk stress, familjestress, arbetsstress, trafikstress och den sista är invandrarstress. Stress är överallt just nu. Just nu vi har coronastress. Så vad kan vi göra åt det? Hur Morenzi kan hjälpa oss? Livet hålls på att ändra sig. Om vi jämför med liv idag med vår förfaderstiden, sjukdom har blivit mycket vanligt. 75% av människor under 40 år är stressade. 36% har lätt att bli sjuk på grund av deras dålig livsstil och dåligt matvanor. Vi jobbar hårt, vi jobbar mycket och jättesällan vi har tid för oss själva. Så hur den påverkar oss? Det är frågan. Vi får olika sjukdom redan när vi är unga. Vi har sömnproblem, olika livsstil, sjukdom, hjärtproblem, olika cancer. Cancer har blivit jättevanligt. Det är ofta vi hör ordet cancer. Människor borde förebygga och förstärka deras försvarssystem istället vänta tills de är sjuka, eller hur? Speciellt nu när vi har corona. Så om vi förbereder oss, vi behöver inte vara rädda. Vem visste att coronavirus kommer att attackera oss? Och vem vet vilka olika typer av virus kommer att attackera oss i framtiden? Allt här är på grund av dålig livsstil och dåliga matvanor som har förändrat i alla dessa år. Och det här resulterat i olika typer av sjukdom som attackerar oss, som attackerar även unga för deras försvarssystemet är så lågt. Men det här måste ni veta. 80% av sjukdomen är på grund av våran dålig kost plus olika typer av toxin som kommer i vår kropp. Vi äter inte balanserad kost. Vi äter inte naturligt och hälsosam kost. Dagligen olika typer av kemikalier och gift går in i vår kropp som samlar över tiden och bygger upp olika typer av sjukdom. Därför vi behöver extra kost för att ta hand om vår hälsa. Och det är Morenzi. Vi kommer att prata idag om hur Morenzi kan vara ett bra kost för att förbättra vår hälsa i vårt stressade liv. Vetenskapligt namn är Morinda citrifolia, som ni redan vet. I Indien och Kina, Morenzi är en vän som medicin flera hundra år tillbaka
för att bota olika sjukdom och även för att förstärka kroppen. Och nu, extra länder gör olika forskning som bevisar hur bra Noni är, hur bra Noni har relation med vår kroppens hälsa. Det är en jättekänd läkare som heter läkare Solomon som har sagt att Noni är bra för er och har 100 olika anledningar. Och om ni vet dessa anledningar kommer ni aldrig sluta dricka den. Vem som helst kan dricka den, även liten bebis. Men varför Noni som kost? Noni är bra bara om den odlad på ekologiskt sätt utan blandning av kemikalier process. Om ni ser på bilden, den skyddar kropp från bakterier, inflammation, olika gift, cancer, skyddar celler från att bli skadad. Den är bäst kost för att läka kroppen på en cellulär nivå. För att det är celler som bygger vår kropp, eller hur? Men utöver att den skyddar vår kropp, Noni har jättestor mängd näring som vi kan ge vår kropp dagligen för att balansera vår kost. Den har nästan alla vitaminer och mineraler och dagligen forskare runt världen hittar mer och mer fördelar av Noni. Iridoid. Den här är en element av Noni som har stort hälsofördel. Tänk så här, ni har en hungrig leon i era kropp som är inlåst. Men så fort låst är öppet, den kommer attackera er. Iridoid hjälper hålla låset låst. Ingen sjukdom kan nå er om era försvarssystemet är starkt. Även om du får sjukdom, men det här elementet iridoid hjälper kroppen återställa och läka kroppen mycket snabbare än vanligt. Annan viktig element är zeronin som skyddar våra celler, som ger enzym till kroppen, som är bra för matsmältningen, som balanserar celler, som saktar ner så cellerna blir inte gamla. Den håller vår kropp ung. Också den hjälper att bygga proteinceller i vår kropp. Också den hjälper mot missbrukskänsla ifall man vill bryta någon vana som att röka cigarett. Jag kommer berätta lite om natrium och kalium. Okej? Båda två är jätteviktiga för en god hälsa. Men de ska vara balanserade. Till exempel, om vi äter för mycket salt, vi kan få hög blodtryck. Och om vi äter för lite salt, vi kan känna oss jättetrött, vi kan ha jätteseg matsmältning. Båda de här två mineraler måste vara balanserade. Men vad händer nu? Allt artificiellt mat har mycket salt i sig. Och över tiden, de skadar celler som är orsaken för olika hjärtproblem och olika cancer. Ni borde förstå att olika företag använder salt för att öka hållbarhetsdatum av olika livsmedelsprodukter som till exempel sås, burkmat, bröd. Och sen vi äter för mycket salt och det är det som är orsak av olika sjukdomar. Okej? Men om vi använder Noni varje dag, vi kan balansera både natrium och kalium i vår kropp. Och det här är jätteintressant nu. Jag kommer gå djupt in i om vi dricker morgonsi varje dag med bara en sked. Vad den innehåller. Så vi ska prata om den. Det är den här som jag har förberett under hela veckan. Om ni tar bara en sked av morgonsi. Det är bara 5 kalorier, 9% socker som är bara
1% av dagligen rekommenderad dos. En sked morgonzi har 5 milligram av komplett näring som är 2% av dagligen rekommenderad dos. 170 mikrogram av niacin som kropp behöver för att funktionera på bättre sätt. 12 mikrogram folat som är bra för att förstärka ben, som är också viktigt för gravida kvinnor. En sked av morensi har 2 milligram av kalcium som är viktig för ben och blod. 800 mikrogram magnesium som är viktig för att bygga protein som bygger vår muskel och sträcka. 35 mikrogram järn som är viktig för blod och det är den som transporterar syra i hela kroppen och som är viktig för att behålla energi. 10 milligram av potassium som är viktig för att minska blodtryck som är också bra för våra nerverna. 300 mikrogram zink som kropp behöver för att läka kroppen och balansera vår sköldkörtel och mycket mer. Så nu kolla på bilden. Morensi är portionerad i 2 typer av näring. Makronäringämnen och mikronäringämnen. Makronäringämnen funktionerar mer generellt och mikronäringämnen påverkar mer specifikt. Så om ni ser på näringprofil, nu ni ger näring till vår kropp från utsidan och insidan för att skydda och för att förstärka vår kropp. Så vad gör morensi? Som ni vet, vår kropp är gjord av 85 biljoner celler. Och dagligen, varje cell behöver minst 120 rekommenderat näringsämnen för att funktionera. Och nu har mer än 153 näringsämnen som förstärker, som forskare har bevisat hittills. Kom ihåg, alla varelser har rötter och våra rötter är vårt försvarssystem. Och nu den förstärker vårt försvarssystem. Det här är en lista. Som ni ser, jag har tagit bara några hälsofördelar. Morensi minskar inflammation, den reglerar cellfunktionen, den minskar symptomer av allergi, underhåller frisk hud, hår och hårbotten, den förbättrar minnet och koncentrationen, den håller bättre kroppsvikt och muskler, den förbättrar nervfunktionen, minskar smärta och hudvärk, den sänker blodtrycket, den undviker tumörtillväxt. Den är en effektiv antioxidant. Det skyddar mot gifter och föroreningar. Den förbättrar vår matsmältning. Ökar sexuell lust. Förbättrar sömn. Minskar risken för att utveckla cancer. Den minskar risken för artrit, hjärtsjukdom, diabetes eller stroke. Den också skyddar mot viral och bakterier som har blivit antibiotisk resistent som corona. Ser ni den här listan? Vad som är kvar nu? Det enda som är kvar är att ni börjar dricka den varje dag. Anti-åldring. Vad betyder det? Det här är inte bara ett ord. Det här är hela processen. Från dagen vi är födda, vi håller på att bli gammal. Vi kan aldrig undvika det. Vi frågar hur gammal är du, inte hur ung är du, eller hur? För att det här är en naturlig process. Frågan är, vill du bli gammal på frisk sätt eller med massa sjukdomar? Vad händer nu? Vår unga vill inte spendera tid med de gamla för att de tycker gamlingar är tråkiga. De tjatar, de repeterar samma sak, tappar minnor, de är lätt irriterade, de orkar inte. Men det här är inte deras fel. Allt här är orsak av deras dåligt livsstil som de har spenderat
Och därför alla dessa toxiner, gifter och sjukdom har ackumulerats och har samlat runt dagen gamla människor. I stort anledning varför vi måste dricka Noni varje dag, eller hur? För att vi vill bli gammal på ett friskt sätt. Ingen vill ha den. Och det här är, du vet, den som, det är till exempel att man köper ett och man får ett gratis. Den kommer med gammal ålder. Ont i ben, mindre energi, muskel. Men var inte rädd. Börja dricka Morenzi. Vad är det här? Hon är inte gammal, eller hur? Här har vi en ung tjej, men varför hon är deprimerad? Vi pratade om 12 olika stress. Stress är största orsaken som påverkar depression. Vår inre hälsa är direkt relaterat med hur vi mår och hur vår attityd är. Det är därför vi måste ge stöd till vår kropp genom när vi dricker Morenzi. Sen vi har talskottkörtel. Vet ni vad är det? Det här är en liten körtel i vår hjärna som producerar en hormon som är viktig för vår hälsa. Vår hud, vår glädje, vår reproduktiv funktion. Den är också bra för vår hjärna. Den skyddar från Alzheimer och olika hjärnrelaterade problem. Men i dagsläget finns ingen medicin just för talskottkörtel. Okay? Läkare kan bota Alzheimer och andra hjärnrelaterade problem, men orsaken kan inte botas. Noni förbättrar orsaken genom förbättrad talskottkörtel samt alla andra körtlar. Hormoner definierar oss om vi är män eller kvinnor, eller hur? Så vi behöver hormoner för att fungera korrekt. Så drick Morenzi varje dag. Man kan dricka minst 12-15 glas varje dag för att spela ut toxin från kroppen som Noni-avgifter. Och det är det som är jätteviktigt. Om vi använder Morenzi varje dag, vi måste dricka minst 12-15 glas. Som ni flesta vet, jag är kostrådgivare. Jag är ingen läkare eller forskare. Men vad säger forskare? Forskare säger ingenting utan de har testat något flera gånger. Till exempel Dr. Solomon forskning, han säger att 78% av 15 000 Noni-användare rapporterade att det hjälpte dem på något sätt, inklusive att bekämpa cancer, hjärtsjukdomar, matsmältning, diabetes, autoimmuna sjukdomar, stroke och viktproblem. Sen läkare Rita, hon säger följande kroppssystem har alla påverkat effektivt av Noni. Cirkulation, matsmältning, andning, hud, endokrin, immun, försvarssystem, nervsystem och skelettsystem. Så vad är kvar? Igen, jag skulle säga bara vilja att börja dricka den varje dag. Så de här är många frågor som jag har fått från olika medlemmar under veckan. Så jag tänkte samla dem, de flesta, och vi går igenom den idag. En fråga var, är det örtmedicin? Innehåller det någon kemikal? Ja, det är 100% växtbaserat och 100% vegetariskt. Endast livsmedelskvalitet konserveringsmedel tillsats. Kan vi blanda Noni med annan juice? Ja, du kan blanda Noni med någon annan fruktjuice, men inte blanda med kolsyrade drycker. Vem kan ta Noni? Alla. Män eller alla åldersgrupper kan ta Noni. Noni fungerar som en allmän tonic för människors hälsa. Några råd eller forskningsåtgärder när de konsumerar Noni. Personer som tar Noni
och Noni-produkter och ska dricka minst 10-12 glas vatten per dag och undvika alkohol, te, icke-ekologisk kaffe för snabbare och bättre resultat. Hur kan jag ta Noni? Eftersom det är bara örtmedicin, det är 100% säkert. Endast personer som är allergiska mot Noni och ingredienser kan inte ta detta. Annars alla kan ta det. Vad ska man göra vid allergi? Börja alltid med mindre dosering enligt vår konsumtionen-tabellen så kroppen vänjer sig. Vad är dosen? Doseringen beror på sjukdomen, svårighetsgrad, kan variera från personen till person beroende på svaret. Men i allmänheten är det 50-30 milliliter. Hur många dagar ska jag ta? Normalt för att få resultat minst 2-3 månader. Men varierar återigen från person till person beroende på svaret. Till exempel, jag har druckit Morenzi i snart 5 år. Hur man dricker den? Sitt lugnt, andas djupt och börja dricka Noni. Njut av drycken och låt den blanda med din saliva. Är det säkert under graviditeten? Noni är säkert under graviditeten. Kan jag ta med mig andra mediciner? Ja. I själva verket kommer det att öka effekten av det läkemedel du tar. Vi rekommenderar alltid att du inte avbryter det befintliga läkemedel förrän du får önskat resultat. Finns det några forskningsdokument om Noni? Självklart. Mer än 40 olika universitet över hela världen har presenterat forskningsdokument om Noni och dessa olika fördelar. Har företaget licens att tillverka? Ja, DXN har licens och certifiering för varje produkt de tillverkar. Den är ekologisk och den är producerad på godkänt sätt. Hur många länder använder Noni? I mer än 75 länder dras miljarder människor av det regelbundna intaget av Noni-produkter över hela världen. Finns det tillgängligt hos andra företag? Ja, det finns några företag som kommersiellt tillverkar och marknadsför Noni. Men vi i DXN är stolta över att säga att vi är ena som marknadsför Noni med unik bearbetning över hela världen. Det här är alla referenser som jag gick igenom under veckan för att förbereda dagens webinar. Som ni ser, det här är olika forskare och olika universitet från nästan hela världen. Från Japan till USA. Ni ser de forskare här på listan. Och om ni vill ha den här listan, ni kan kontakta mig och jag kan skicka till er den här listan som ni kan gå in och läsa själv. Kom ihåg, det är billigare att stanna hälsosamt än bota sjukdom. Dagens sjukdom kräver flera långsiktig medicin som kostar mycket pengar. Så drick Morenzi varje dag och ta hand om era och andras hälsa. Tack så mycket för dagens webinar och tack allihopa som deltog i dagens webinar. Och hoppas vi träffas nästa vecka, samma dag, samma tid. Om ni har några frågor, ni kan skriva jättegärna i chatten. Annars ses vi nästa vecka. Hej då!